Av Toves böcker så tror jag att mina favoriter är Sommarboken och just den här, Pappan och havet. I Pappan och havet så åker hela Muminfamiljen iväg ut i en fyr långt ute i havsbandet och lämnar tryggheten av Mumindalen bakom sig. Men det känns egentligen som en positiv tanke för mig, för att det var just såna utfärder vi gjorde tillsammans med familjen och Tove. Man hoppar i en båt och så får man iväg till en helt okänd ö för att utforska den. Och det kunde egentligen bara betyda spänning och äventyr och roliga saker. Om du har liknande minnen från din bekantskap med Tove och hennes böcker, dela dem med oss. Gör en videosnutt eller berätta på hashtag #MyTove. Vi skulle jättegärna höra från dig.